يا ولد دافع هارو انا يمتى اكتبيها علي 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 انت بومليها بومليها علي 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 Det är inga HL eller någonting, bara gå upp direkt. Alltså vi är skitande i stan. Kör efter. Alla går tower, kan du ställa dig upp i tower? Jo, jag går upp i tower ibland alltså. Ja det är. Det är skitnice, så kollar jag mig när du poppar. Ja det. Det var fett grönt. Jag går upp på femman i början, jag vet. De kommer snabbt tror jag. Ja, snälla gå på då. Ja. Nej vänta. Folk Erling! Snälla jag vänder. Ut i jorden, gå på där, snälla, gå på. Bra! Rätt bra, bra! En kod! Dog han? Ja, han dog. Han dog. Bra! Rätt bra, killar. Fett nice, Virel. Kom igen nu, fortsätt nu. Släpp inga. Gå! Hörrni, vi tre alla går ut i länk och lägger hålen på. Gör det. Ja, alla vill till. Nej, går du ihåg istället då? Nej. Du går upp dem. De lägger hålen över så går du upp ihåg. Vi har samma som förra runden. Nej, vet vi inte. Det går i däcken. Kom igen! Bra! Här är också. Dödade han eller? Han var ju där!